Hur reagerar du på de här siffrorna? Nej, jag tycker det är positiv läsning. Det ger oss framtidstro. Finlandssvenskarna kommer att öka. Och som det ser ut nu så om 10-20 år så är vi ganska många fler än idag. Vilken praktisk betydelse har det då, hur många vi är? Ja, det är klart att det har betydelse också för diskussionen om det tvåspråkiga Finland och så vidare. Det har betydelse för hur kommunerna ska se på utvecklingen av dagvården och skolorna. Det har betydelse för sjukvården. Egentligen så har det nog en ganska stor betydelse på många samhällsområden. Här förutspåddes också att de finskspråkiga samtal kommer att minska och de som talar utländska språk kommer att öka, medan de svenskspråkiga blir ungefär oförändrade. Hur ser du på det här? Det här är en ganska naturlig följd av den globala värld där vi nu lever, där vi också i västvärlden får ta emot mera flyktingar och också arbetskraftsinvandring från andra länder. Och det där, när det gäller den finskspråkiga befolkningen så är födelseöverskottet där mindre än vad den finlandssvenska befolkningen. Det är ju inte några dramatiska förändringar, så att ganska bra kommer Finland att klara sig också i framtiden, både när det gäller den finska och finlandssvenska befolkningen. Vi såg också här att finlandssvenskarna har betydligt bättre sysselsättning än de finskspråkiga. Bekräftar det här nu då det här gamla uttrycket, svenska talande bättre folk? Men jag tycker inte att det bekräftar det, utan det bekräftar det att finlandssvenskarna lever ett kanske hälsosammare liv. Man det där vill jobba längre och vad det sen beror på är svårt att säga, men jag tror ju att den företagaranda som finns hos många finlandssvenskar också syns i de här siffrorna. Det finns ju en viss negativ inställning på visst håll mot finlandssvenskarna. Vad tror du att den här rapporten, hur kommer den att påverka attityderna? No, jag tycker att den borde egentligen påverka attityderna positivt, för att det att vi också jobbar längre betyder ju att vi skapar mindre kostnader och vi tillför det här samhället mera skatteintäkter också. Så att för att se på en minoritet ur en majoritetssynvinkel så borde det här också vara goda nyheter. Det borde alltid vara goda nyheter när det går bra för en minoritet. Vi är lönsamma. Ja, vi är nog ur den synvinkeln lönsamma och tillför också det här landet en hel del. Tack. Vad ser ni att det är de här, med tanke på den här positiva framtidsutsikten, så vilka är de största frågetecknen och hur de facto sen kommer att ske? Det är klart att det kommer att handla om det att hur kommer den yngre generationen i framtiden att se på det här med familj? Hur kommer man att agera när det gäller just skaffande av barn? Kommer man att göra så som det nu ser ut, att man vill ha fler barn än genomsnittet i landet? Vi har ett större födelsetal per kvinna i svensk Finland än bland den finska befolkningen. Kommer den här trenden att stå i sig? Och det här är ju frågor som är väldigt svårt att svara på, men just nu så ser det ju ut så.